Om du vill använda Canvas för att notera närvaro vid obligatoriska tillfällen så finns det några fiffiga trick som är väldigt bra att känna till. Det första som behövs är en uppgift utan inlämning och det går givetvis bra att lägga till den direkt i en modul. Men det blir ännu mer praktiskt om du går till uppgifter och lägger till den där. För om du går till uppgifter så kan du skapa en särskild grupp för dina närvarokontroller och det kommer att göra att de visas lite snyggare för både dig och studenterna sen. Så jag lägger till en uppgiftsgrupp och jag kallar den för närvaro. Det här har alltså ingenting med grupparbete att göra utan är ett sätt att gruppera uppgifter som hör ihop med varandra. Och sen lägger jag till en uppgift här. Jag sätter den till 1 poäng. Och sen klickar jag här på fler alternativ. Jag går en bit ner och jag väljer att jag vill visa bedömningen som poäng. Och jag väljer att det ska vara ingen inlämning och inga referentgranskningar. Och så sparar jag och publicerar den. Jag tar och gör en till och jag lägger till den på samma vis. Jag går till uppgifter och i gruppen närvaro klickar jag på plustecknet för att lägga till den. 1 poäng och så fler alternativ. Kontrollera att bedömningen ska visas som poäng och att det är ingen inlämning och ingenting annat i bakat heller. Och spara och publicera. Och nu har vi haft första seminariet och då kommer den första fiffiga funktionen. Istället för att gå via SpeedGrader som jag brukar så går jag direkt till omdömen. Och så hittar jag närvaro för seminarie 1 här. Och istället för att börja uppifrån och ner och fylla i vem som var närvarande och frånvarande så går jag direkt in och skriver in på de som inte var där. Det var Dennis. Där skriver jag en nolla. Och det var Görel, så där skrev jag också en nolla. Och när jag satte en nolla på de som inte var närvarande så tar jag pilen här uppe och så väljer jag förinställt omdöme. Och sen så skriver jag att alla övriga studenter ska få en etta. Och jag vill inte skriva över de som jag redan har fyllt i. Och så klickar jag på förinställ. Tada! Så har jag då fått en etta på alla andra. Den andra fiffiga funktionen här är att jag direkt från omdömesöversikten kan meddela de studenter som inte var närvarande vid seminariet hur de ska komplettera. Antingen genom att gå in på de studenter där jag har en nolla och klicka på den lilla pratbubblan så kan jag skicka en kommentar till studenten. Eller om jag vill meddela alla studenter som inte var närvarande på en gång så går jag högst upp och så väljer jag meddela studenter som fick ett lägre poäng än 1. Och det här meddelandet kommer att skickas som ett personligt meddelande till var och en av de studenter som hade under 1 poäng, det vill säga de jag satte en nolla på. Är det någon som jag inte vill skicka till så kan jag plocka bort den studenten genom att ta bort med krysset här. Du kommer ihåg att jag la mina olika närvaro i en grupp. Och det gjorde jag dels för att sortera lite snyggt men också för att i och med att jag har lagt dem i en grupp så får jag en särskild kolumn för närvaron här. Så att när vi även har haft seminarie 2 så kommer den här att uppdateras så att jag ser hur mycket närvaro varje student har.